Förskola och högskola hänger ihop, säger du. Berätta hur. Om du ser det enskilda barnet så börjar den i förskolan vid 2 års ålder och sen är den i utbildning lång tid. Och över 50% går ju ändå vidare till högre utbildning. Så att det finns ett sammanhang för barnet, för individen. Och det innebär att vi som möter personen, vi måste komma ihåg det. Att det här är en som går en resa, den progressionen, utvecklingen, den ska vi möta med högre och högre förväntningar hela vägen. Hur klarar vi det då? Skiftande skulle jag vilja säga, förstås. Alltså det är ju, jag kan inte uttala mig över all verksamhet. Det här är så stort. Och som, om man enbart räknar ungdomsskolan från förskola så är det över 15 000 arbetsplatser. Mm. Vi pratar aldrig om någon arbetsplats i singularis. Och skulle jag lägga till högre utbildning så blir det ju ännu fler. Mm. Och överallt så handlar det om mänskliga relationer, ambitioner och förväntningar. Så att det är klart att det varierar över tid. Men i stort kan man säga att som Sverige ser ut och hur Sverige klarar sig och alltihop det här så har vi ju en god grund att bygga vidare på. Därmed är det inte sagt att det inte kan bli bättre. Vilka är utmaningarna i framtiden för att få de här bryggorna att funka? Alltså jag tycker nog att utmaningarna är, om det låter kanske lite klyschigt, men ändå att vi börjar våga mer se på de lokala problemen eller problemförhållandena. Mm. Alltså vi är vana sedan lång tid tillbaka att alltid nästan ha generella lösningar. Mm. Och det har väl sitt värde, men när vi kommer in i, som du säger, bryggan över, ja då beror det på om det är här eller där, om det är tätort eller glesbygd, om det är en urbaniserad värld, om det är en alltså så. Mm. Och där har vi en sån hög grad av kunskap och kompetens i vårt samhälle att vi är kapabla till det. Men då handlar det om att ge så att säga, förtroende och tillit i det sammanhanget. Mm. Och naturligtvis ställa höga krav på att vi klarar av det. Och då med höga krav kommer att man efterfrågar hur det går. Ja. Så att det är lite mer av att få tillbaka lusten i att hitta lokala lösningar som det tror jag är framtiden faktiskt. En lokal lösning som du har berättat om är det här med lärarpar. Mm. Kan du berätta kort vad det är för något? Det var en av mina medarbetare som kom på eftersom då, och då handlade det om teknik i synnerhet, att de legitimerade lärarna och professionella lärarna, alla har inte den kompetensen och vi saknar utbildade inom teknik. Varför inte lärarpar? Och paret är då att några av våra 46 000 studenter på Uppsala universitet har sagt sig vara intresserade att jobba i skolan under vissa perioder. Så att de är studenter inom teknikområdet och går i par med legitimerade lärare i skolan och gör de här sakerna som ligger i fronten, för de har ju det senaste där de går. Och det kan det här vara en framtidsmodell för svensk skola? Alltså jag tycker absolut, och den ena gruppen som kan vara kraftfull detta är universitetsstudenterna. En annan grupp är företagarna, Ericsson, ABB eller Sandvik eller vad det är, som till och från går in. Antingen kan de ju gå in för att vara alltså vidareutbilda, fortbilda lärare i det de kan. Det finns ju mängder av forskare inom de här områdena. Mm. Men sen kanske det är också så att en del av dem, vi har mött några som gärna är med och gör saker tillsammans med barn och ungdomar. Tycker det är jätteroligt. De går inte in och är lärare. Nej. Utan de går in med sin egen professionella kunskap. Och läraren är den som ser till att det liksom blir ett sammanhang för barnen på den här resan som du sa. Mm. Men från tid till annan får plocka in. Och det skulle vara en revolution om samhället skulle kunna säga, men varsågod kåren, här kan ni skapa avtal med närsamhället eller med företag så att ni kan till tid och annan plocka in det ni vill ha. Det är alldeles för mycket att man liksom bara pratar om att man ska klara allting ensam. Det är ingen som klarar någonting ensamt idag. Och då spetskunskap redan i förskolan, det vore suveränt. Vad bra, tack. Tack.